Ja, då är vi tillbaka i fredagssoffan och det är direktsändning som ni vet. Förra veckan hade vi den här eldsprutande draken mitt i direktsändningen där och det gick ju bra. Och idag så har vi lite mindre dramatiskt. Vi har en ganska nyanställd chef i Borås stad som heter då Josipa Matic. Ja. Och du är som rektor för SFI. Ja. SFI, vad är detta nu då? Du får berätta. Det är svenska för invandrare. Ja. En del av vuxenutbildningen i Borås stad. Okej. Och SFI har vi haft i landet hur länge som helst? Eller? Väldigt länge, sedan 80-talet ungefär. Okej. Ja, men du har en bakgrund som lärare. Ja, jag är utbildad religion- och historielärare och sen har jag även läst till 60 högskolepoäng i svenska som andraspråk. Okej, och sen har du arbetat som lärare i SFI också? Exakt, jag har arbetat ungefär 5 år som SFI-lärare och SFI-samordnare och lite annat. Och kommer inte ifrån Borås ursprungligen utan? Nej, jag är uppvuxen i Skillingaryd. I Skillingaryd, ja. Mm. Och innan dess så kom du från forna Jugoslavien? Exakt. Okej. Och kom hit som flykting i princip? Jag kom hit som flykting, jag var 9 år gammal. Okej. Flydde från... Du har gjort den här resan? Mm. Ja, duktigt. Det är jättebra. Och mamma och pappa är kvar i Skillingaryd? De är kvar, de jobbar. Ja. De har det bra. Härligt, ja. Du, det här med SFI. Det är klart att man får ju uppleva en hel del spännande stunder när du ser i ögonen på folk att nu förstår de sambanden och så här. Mm. Har du någon sån... Ja, jag har ju undervisat på ganska höga kurser tidigare. Jag har inte haft elever som inte har någon skolbakgrund. Men jobbar man med elever som har en akademisk bakgrund till exempel, de lär ju sig ganska snabbt. Mm. Och det här aha-upplevelsen som du pratar om, den är helt underbar att se när eleverna förstår till exempel meningsbyggnaden. Hur skriver man egentligen en mening på svenska? Ja, just det. Vad är det som kommer först? Är det substantiv eller är det verb? När det är fråga, vilket frågeord ska man använda? Ja, det här med lärande, det är spännande. Ja. Det är en fantastisk resa man gör där. Mm. Du, sen så blev du då chef. Du sökte alltså ifrån... Du hade en SFI-tjänst i Skillingaryd och sen sökte du? Nej, jag började min lärarkarriär i Vaggeryd. Ja. Jag gick även på gymnasiet i samma skola. Mm. Så fick jag jobb där när jag slutade lärarutbildningen. Jag jobbade ungefär 1 år och sen flyttade jag till Oxelösund. Okay. Och var med och öppnade en vuxenutbildning där. Och jobbade där i 2 år och sen sökte jag mig tillbaka till Smålands skogar för jag tycker om... Skogen? Ja, exakt. Underbart. Ja. Sökte jag mig till Vetlanda. Och därifrån sökte du det här jobbet? Mm. Och där jobbar jag. Jag jobbade också i Lusund som SFI-lärare också. Mm. Men när jag flyttade till Vetlanda så började jag som SFI-lärare. Och sen blev jag erbjuden att vara med i ett projekt som kallades för interkulturell dialog. Man skapade mötesplatser för flyktingar och invandrare. Och sen jobbade jag även som SFI-samordnare. Ja, just det. Och vad är det bästa med att vara chef? Oj, det är personalen. Ja, personalen ger dig energi. De ger mig energi, även eleverna också. Ja. Men vad är det svåraste med att vara chef då? Vad är det som du ser som en utmaning i chefskapet? Det var en bra fråga. Ja. Det är att försöka göra det rätta och rättvisa. Mm. Rättvisa betyder mycket naturligtvis. Mm. Men rättvist blir det ju aldrig. Nej. För att vi har olika uppfattningar om det där exakt, med rättvisa. Exakt. Så att, det är tur att vi har lagar som stöd. Ja, det är en knepig situation där många gånger. Men till din hjälp här nu i ditt chefskap så har du det här med att du går rektorsutbildning om jag förstår exakt. Rätt. 3 år. 3 år går man rektorsutbildning? Jag är färdig med det första året så jag är inne på det andra. Okej. Okay. Mm. Och vad gör man inom rektorsutbildningen? Vad lär man sig där då? Är det lagar och avtal det mesta? Eller nej, är det inte. Det handlar mycket om också att man ska vara en stark ledare. Vad är ledarskap för någonting? Att man skapar den här bilden. Vilken slags ledare vill du vara? Mm. Att man får hjälp med det. För att det är ett ganska stort ansvar att ha som en rektor. Och man förstår inte det förrän man har den tjänsten egentligen. Vilket ansvar det är.
Nej, alla rektorer och alla chefer överhuvudtaget har ju ett enormt ansvar egentligen. Mm. Och det är inte alltid så lätt att utöva chefskapet. Men det ska ändå göras liksom. Mm. Så är det ju. Och då läser ni en massa litteratur inom ramen för rektorsutbildningen också. Mm. Har du någon speciell? Jag har läst Starrats bok. Han är väldigt duktig på att beskriva det här att man ska behålla det äkta i sig själv som ledare. Du ska vara sann mot dig själv oavsett liksom vad du gör. Försök inte förvandla det efter vad andra vill att du ska vara, utan var ärlig. Ja, just det. Ha kvar den där botten. Ja, alltså, jag träffade ju dig här i korridoren bara för någon dag sedan här. Mm. Och det var ju Jennan som på arbetslivsförvaltningen som presenterade dig. Mm. Och då hade ni varit inne och pratat med Carola Samuelsson. Exakt. Om sociala investeringsfonder. Exakt. Vi har fått medel beviljade från sociala investeringsfonden för att bedriva läs- och skrivundervisning på modersmål. Okay. Och vi har i dagsläget tre grupper. Ja. Två grupper somalisktalande och en grupp daritalande. Ja. Och dari, det är? Från Afghanistan. Afghanistan, okej. Okay. Mm. Och det är, målgruppen är personer som har 0 års skolbakgrund som inte kan läsa och skriva varken på svenska eller på sitt modersmål. Och då lär man dem modersmålet först? Man gör eller det parallellt? Ja. Okay. Eleverna läser 15 timmar SFI-undervisning och sen får de även studera 12 timmar sitt modersmål. Då. Ja, just det. Och effekten blir så mycket bättre genom detta, menar du? Vi har hållit på, vi har haft en pilotundersökning, ungefär pilotprojekt sedan 2013, maj. Och försökt att visa sig att det här personliga som händer hos personerna gör att eleverna vågar ta för sig mycket mer. De vågar ta plats i samhället, de lär sig mycket snabbare och fler har även fått betyg på kurs A. Okej. Och kunnat gå vidare. Ja, ja, ja. Mm. Och detta är någonting relativt nytt eller är det något som pågår över hela Sverige? Eller? Nej, det är inte. Det är några som har försökt, men det har ofta varit projektform som det är hos oss. Men vi har ju för avsikt att det ska implementeras för vi ser att effekterna är så pass positiva. Ja, just det. Och de 20 miljonerna ska vi säga till tittarna, det är alltså kommunfullmäktige som har gjort en speciell satsning i Borås stad för detta. Så att, och det är Carola Samuelsson som håller ihop det då. Mm. Och det är ju spännande att Borås stad tar det greppet som man gör här. Det är väldigt bra. Det är framåt faktiskt utav politikergänget där. Mm. Jag kan säga att vi har inte fått 20 miljoner. Nej, det har ni inte fått. Ni fick någon miljon eller ja, en och en halv eller vad det var. En och en halv. Ja, så att, och sen satsar ni. Jag tittar på den här beskrivningen som ni hade skrivit där. Ni har ju åtskilliga resurser ifrån er egen verksamhet som ni lägger in i det här också. Så det är ju ett samarbete då. Mm. Och så ska det väl vara kanske att man måste satsa någonting själv också. Absolut. Så att det är väl trevligt. Ja, kan vi säga något mer? Alltså, det finns ett stort värde för både individen och för samhället att vi gör den här satsningen. Man har lättare för att komma ut på arbetsmarknaden och så vidare. Då, ja. Det blir en större möjlighet. Vi har ungefär, sen under 2013 och 2014 så är det 80 personer som har gått igenom läs och skriv på modersmål. Och vi ser ju att fler får ju möjligheten att komma upp till högre kurser i SFI. Tidigare har det inte gått så bra för de har inte. Man kan ju ställa sig frågan varför ska man undervisa någon i modersmålet när de är i Sverige? Varför ska man lära dem? Ja, det är många som gör det antagligen. Många som blir negativt inställda till det och tänker, men varför gör man en sån satsning? Jo, men det lättaste och enklaste sättet att lära sig läsa och skriva det är att knäcka läskoden först på sitt modersmål. Gör man det, då går det mycket enklare att lära sig läsa och skriva på svenska. Mm. Och gör man det i kombination så fungerar det ännu bättre. Ja, det låter ju som en enkel lösning när man väl har kommit på det. Liksom. Du, ja, dina planer för SFI-undervisningen i Borås stad och din enhet, har du någon speciell vision eller hur ser du på framtiden? Vad vill du utveckla utöver det här med? Hela vuxenutbildningen har ett ganska stort press på sig att man ska individanpassa så mycket som möjligt. Så det här med flexibilitet är en stor efterfrågan i och med att många av
eleverna som studerar hos oss har antingen jobb eller praktik. De har jobb? Eller, ja, okay. För hela vuxenutbildningen, då även SFI tillsammans med grundläggande vuxenutbildning och gymnasial vuxenutbildning. Så det gäller att kunna anpassa verksamheterna så att alla får möjlighet att komma och studera. Okej, okay. Och då får du jobba med personalen? Ja, väldigt mycket. Ja. Med personal, hela organisationen och verksamheten. Det som är bra med SFI är att vi har inga poängsystem, utan eleverna kommer och gör sina timmar. Vi har ingen kursstart, vi har ingen kursslut, utan vi tar in elever kontinuerligt. Vi har inga uppehåll heller för sommarstudier. Du har inte haft februarlov? Nej, jag har ingen februarlov. Okay. Och inte mina lärare heller. Nej. Mm. Ja, men det är klart att man måste ju möta kunden, där kunden är. Mm. Liksom, och det gör ju ni här. Ni möter ju de som ni är till för. Mm. På bästa sätt. Mm. Du har till och med någon föreläsning på gång här i Borås den 9 mars, var det? Den 9 mars har vi bjudit in Per Brinkemo och Ingemar Karlsson som ska föreläsa om Somalia och Syrien. Okay. Om kulturerna då? Kulturen, eller? Historien, traditionerna, vad ska man tänka på? Det kan ju uppstå kulturkrockar ganska ofta, och för att förstå varandra så måste vi ju ha information om varandra. Och det finns platser kvar och man kan anmäla sig, ja. Ta kontakt med dig. Absolut, eller? Ni är välkomna. Ja, och vi säger till alla som har möjlighet att gå, det är en hel dag. Exakt. Så att har ni möjlighet att komma ifrån ert ordinarie arbete så kan ni gå på det och ta kontakt med Josipa. Ja, vi kan ju sitta här hur länge som helst, Josipa. Jag tackar så hemskt mycket för att du kom hit. Tack. Och jag tackar tittarna för att ni har tittat, och jag kommer inte synas utanpå några veckor här nu då, men Göran och resten av gänget kör vidare. Marie kanske sitter där nästa vecka. Ni får det så bra, och så ses vi om några veckor igen.